och välkomna allihopa till Dunderspelar. Det här är ju en lite annorlunda video. Faktum är att det här är vad man skulle kunna kalla en bonusvideo. Vi har nyligen passerat 10 avsnitt i våran Ark-serie. Jag och Andreas har väldigt roligt med Ark. Det har nästan blivit lite av ett favoritspel för oss på sistone. Och feedbacken från er och responsen vi har fått från er tittare har varit väldigt bra. Så därför ville vi ge er en liten bonusvideo där vi går igenom de dinosaurier som dött under serien och rankar dem från värdelösast till den vi saknar allra mest. I avsnitt 8 så tämjer vi en triceratops samtidigt som vi försöker tämja en flygödla. Flygödlan blir ju senare uppäten av en T-Rex medan den ligger och sover, men triceratopsen lyckas vi tämja och äger den i uppskattningsvis en minut. Sen så dödar T-Rexen den också. Vi gav den aldrig någon namn, vi brydde oss aldrig, och vi ägde den bara i typ en minut, så vi brydde oss inte liksom. Toodles! Något av det första jag och Andreas gör när vi inser att vi kan tämja dinosaurier, det är att vi tämjer varsin Dilophosaurus. Min heter Wayne Knight och Andreas heter Newman. Och tidigt i serien så får tittarna bekanta sig med våra Dillos. Men det ni inte får se, det är att någonstans mellan avsnitt 4 och 5 ungefär, så blir Andreas Dillo, Newman alltså, uppäten av en piraya. Wolfgang. Våran första flygödra som vi lyckas tämja. Vi ska sen ta med honom ut på ett äventyr och hämta metall. Och han glitchar och på något sätt fastnar i luften och är historia. Det var allt som han fick uppleva. Det var lite synd. Hej då, Wolfgang! Under en skogspromenad så träffar Andreas en kvick liten apa som han på något sätt liksom så här: ska jag döda den eller ska jag försöka tämja den? Andreas bestämmer sig för att tämja den och sagt och gjort, han lyckas tämja den lilla gulliga apan som senare får namnet Kurt Kenneth och som ska sitta på hans axel ända fram till det bittra slutet. Kurt Kenneth dör sen i en sabeltandad tigerattack liksom. Det är sånt som händer ofta. En vanlig död i Ark. John Cena, våran dodofågel. Helt värdelös, ni hör ju bara det. Det är ju en dodofågel, han kan inte göra något. Det är ju en fucking dodofågel. Helt värdelös, men John Cena var det första jag och Andreas tämjde i Ark och kommer för alltid ha en speciell plats hos oss. Vila i frid, John Cena. I den ökända T-Rex-attacken som skedde i avsnitt 8 så förlorade vi en hel del. Inte bara resurser och pågående tämjningar. Vi förlorade även en av våra bästa mounts, våran Raptor Clever Girl. Det sög faktiskt, det var fan jävla T-Rex jävel. Och på första platsen, den som har lämnat absolut störst tomrum efter sig är Andreas favorit. På en metalljakt uppe i bergen så sker någon typ av tråkighet där Andreas inte kan gå så långt ifrån mig som han vill. Jag är host, så Andreas liksom dras till mig och i den processen så råkar han lämna sin gyllene mount, sin supersnabba ren kvinna på andra sidan berget och hon är för alltid förlorad. Det var den mounten som vi blev mest positivt överraskad av när vi tämjde den. Vindsnabb och uthållig, och vi har haft väldigt rolig med den och spontant så känner jag bara att vi måste nog tämja en till sån där. Den har varit riktigt användbar och riktigt rolig. Där har ni en liten genomgång på de creatures som vi har förlorat på ett eller annat sätt under de här 10 inledande Ark-avsnitten. Finns det någon creature som just du saknar extra mycket? Som du tycker har varit en jobbig förlust för våran Ark-serie? Kommentera gärna det så kanske vi tar tag i och försöker tämja en ny sån.
Men det har varit väldigt roligt att göra de här 10 första ARK-avsnitten. Vi har fått väldigt bra feedback av er. Och det är just därför som jag känner, fan vilken motivation jag får att slänga ihop en sån här liten extra video till er där. Jag tycker ni har förtjänat det. Ni har varit väldigt stöttande och bara kommenterat väldigt mycket på våra videos. Likat dem jättemycket. Tusen tack för det. Så syns vi i avsnitt 11 av ARK som ligger alldeles runt hörnet. Toodles!